kan överhuvudtaget. Och det som görs blir nästan alltid en väldigt hög kvalitet. Trots detta så tenderar de här att läggas utanför i Sverige då. Det är Östeuropa och Asien där det hamnar. Det har att göra med att avtal tar för lång tid att få till. Det är för trögt, som sagt, det blir för lite tid som läkare och tandläkare får jobba på det. Och det är brist på forskare. Ta det inom det som ligger ännu närmare oss, inom dentalområdet. En del känner in det, Per-Ingvar Brånemark, som har lagt grunden till en världsindustri. Och inom dentalområdet var Göteborg, och det var Göteborg specifikt, var absolut världsledande 20 år sedan. I alla sammanhang när vi gick på internationella kongresser så kom det upp forskning från Göteborg. Idag finns det, jag ska inte säga ingenting, men det är väldigt få som pratar om svensk dentalforskning. Och här har vi då egentligen två företag som har lagt grunden till den forskning som drivs här. Och då av olika skäl försvinner det här ut. Och jag tror, och det här är lika mycket AstraZeneca som säger det här inom vår industri, vi måste skapa nya världsstjärnor på den här forskningshimlen. Det är otroligt viktigt. Och här tror jag att regering och landsting måste då skapa förutsättningar för att läkare och tandläkare ska kunna ägna sig åt klinisk forskning. Det pågår initiativ inom det här området idag, bland annat i form av Gotia Forum då, som där industrin och företrädare för högskola och region träffas för att driva det här. Men vad det handlar om, det är att få tillbaka unga människor in i forskningen. Och det är, om vi då återigen kan jämföra, ta USA som kanske som ligger i topp alla de här mätningarna. En sak som är typiskt i USA, det är ofta att forskarna har rätt till resultaten på något vis. De har bättre ekonomi under tiden de forskar. I Sverige får du göra på att säga, är du beredd, ska du gå in i en forskarutbildning så får du vara beredd att knapra rätt bra på plånboken under de här åren. Och det måste vi också fundera på, är det så vi vill ha det? Är det så vi skapar en framtid och nya företag, nya idéer? Det handlar om praktisk hjälp med boende, familj och annat. Och så då, som sagt, att vi måste se till att det skapas förutsättningar, nu pratar jag sjukvård eftersom det är vi om, inom sjukvården, att få ägna tid åt forskning, att inte bara alltid ska gå till patientbehandling. Nu lämnar vi till forskningen. Vi pratade om också det med kommunikation och infrastruktur som är oerhört väsentligt. Jag börjar i det nätperspektivet och då börjar jag med där vi befinner oss. Det här är någonting som pågår mycket diskussion, Kent var inne på det, jättemycket som håller på att hända här. Ett av våra största problem kan jag säga idag ute i Mölndal, det är att vi har egentligen ont om, vi får inte plats med bilar och annat. Det var en intressant artikel igår i GP, hur många som pendlade till jobbet. Det var väl 75-80% från kranskommunerna. Och när vi pratar med våra anställda här ute så är det ett anledning är att det är finns för få direktförbindelser. En vild idé, kör förlängd fyra spårvagn från Mölndal centrum 1-2 kilometer till så det blir en direktlinje ut. Men här har vi självklart, här måste vi tillsammans med industrin och politiker jobba på det här. För att vi skulle mycket hellre, som sagt, nu diskuteras att vi ska bygga ett parkeringshus för några 50-100 miljoner. Det vore mycket bättre att vi la de pengarna på investeringar i produktionen. Och hittade lösningar tillsammans med politikerna och fick det både ur miljösynpunkt och en massa andra synpunkter. Så här har vi ju någonting som är ett gemensamt problem att adressera. Nästa är lite i det lite större perspektivet. Och det kan jag säga, jag reser väldigt mycket då. Jag är marknadschef, jobbar med alla våra försäljningsbolag. Jag kom senast från USA här bara i onsdags. Jag kan säga, jag tycker inte om flygplatser. Jag hatar flygplatser. I och för sig inte Landvetter, den är faktiskt ovanligt bra för den är liten och det går snabbt och annat. Men det är varenda gång man flyger från Göteborg så kommer man ju aldrig direkt. Man måste stanna i Frankfurt eller Amsterdam eller München eller någon annanstans. Och det händer ju inte en gång om året att det händer någonting. Det är antingen missar man för anslutningen, väskan försvinner, du kommer för sent och annat. Och det här är ju en av de stora utmaningarna tycker jag för Göteborg som stad, om vi ska verkligen vara en global metropol, det är ju direktförbindelse.
till Landvetter. Nu vet jag att det pågår sitt jävla, så har ju tankar här. Men högst upp på vår önskelista, det är en direktlinje till USA. Och då ska jag komma på ett väldigt närgående exempel, också beskrivligt i Göteborg som stad i världen ur vårt perspektiv. Vi har någonting som kallas Astatech World Congress. Det är ett vetenskapligt symposium som vi har, som varar över 2-3 dagar. Det är där vi har 2 000 till 3 000 deltagare. Tandläkare, tandsköterskor och annat. Vi har ett program, vi har haft det i New York, vi har haft det i Washington. Nu ska vi ha det i Europa. Det kom en ekonomisk kris däremellan, så det blev inget 2010 utan, och vi vågar inte ta 2011, men nu är 2012 som vi ska ha en sån här. Vi pratar om storleksordning 3 000 deltagare, och det är Göteborg är ett av de heta alternativen. Det är faktiskt inte många städer i Europa som klarar sånt här arrangemang. När vi pratar 3 000-4 000 deltagare. Göteborg är ett av ställena som klarar det, och Göteborg har oerhört mycket som talar för att lägga en sån här arrangemang här. Ett av de absolut största tillgångarna i Göteborg har, någon var inne på det tidigare, det är ju närheten, att allt är så oerhört kompakt. Du har mässan som är en fantastisk tillgång, du har hotellen där, du har centrum mitt i, du har operan. Du har allting samlat på ett fantastiskt bra sätt. Du har omgivningarna som för många, att ta hit amerikaner någon gång i maj, juni när det är fint väder, det är de absolut bästa sätt att sälja bara produkt som finns. De blir fullständigt förälskade i Sverige. Ta ut dem på skäret, styrs och skäret eller något sånt där. Det är en otrolig tillgång vi har här. Och det, Göteborg är fortfarande lite exotiskt. Men som sagt, jag var över i USA förra veckan och bland annat diskuterade. Och det första argument som kom upp mot Göteborg, det är brist på direktflyg från USA hit. Att man måste ha någon connection någonstans. Så man tycker det är ett jättebekymmer här då. Sen så är det lite grann så internationellt i NAFO. Och så är vi själva ju nervösa för vädret. Jag vet att, var det inte så när Peking hade OS, väderbombar och inte då? Kan vi få hjälp med det, Ken? Kan ni fixa det? Då kommer vi med 3000 man. Du menar att de andra klarar du av? Ja, de andra fixar jag. Det här är ju Astra City. Nu lite grann expansionsmöjligheter, och det ska jag säga, det var någon som sa man ska, det är inte lätt att ta emot beröm, men här vill jag ge beröm till både kommun. Vi har haft ett fantastiskt bra samarbete med kommuner och regioner när det gäller att få bygga ut våra anläggningar där ute. Så vi har skett successivt. Så vårt dilemma just nu är alltså parkeringsplatser. Men här har det varit, så här har egentligen vi ingenting att klaga på. Vad vi skulle vilja som sagt, det är att få till en ännu bättre kollektivtrafik hit ut. Evelina var inne på det här lite. Och det här tror jag i ett internationellt perspektiv, vill vi locka folk att komma hit, så är det jätteviktigt att Göteborg upplevs som ett häftigt ställe att bo på. Och det är en kombination av en massa saker. Det är en kombination av musik, operan, kulturen, idrott och här. Här måste ju också industrin kanske ta en större roll än vad man gör exempelvis i Stockholm. Stockholm har ju, operan där har ju regeringsstöd, här måste vi finansiera på annat sätt. Det var någon som sa, tyckte jag var en bra kommentar. Idealiska stan, det är ju, och det är väl kanske lite grann det Evelina inne på, det ska vara en bra blandning av hippies och nördar. Har vi det, då har vi det idealiska stället. Och det är det här avslutningsbilden. Att det ska vara ett häftigt ställe, och det här har internationellt genomslag som är helt makalöst. När vi som stad kan få, förutom att det är himla roligt att gå på dem, att jag är en Bruce Springsteen-fantast, så är det ett fantastiskt, när man är ute i världen, så det är faktum att de här stjärnorna kommer hit, Bruce Springsteen, YouTube, Madonna och allting, det sätter Göteborg på kartan. Så det är en otrolig del, viktig del, och som det också gör att Göteborg blir ett häftigt ställe att bo på. Men så här, måste sammanfatta, det viktigaste budskapet, det är egentligen forskningsbiten, att skapa bättre förutsättningar för att bedriva forskning. För det tror jag är nyckeln till att vi ska vara riktigt framgångsrika fram. Tack ska ni ha! Och då ber jag er som har pratat välkomna fram. Vi har 2 stycken bord. Vi kan väl kanske låta den ena stå här, så kan någon stå här. Och så
Kent. Jag står här. Du står här, stadigt.